Och där är igång sista rundan för idag från höggrabbarna. Vi har Axel Borgström, Patrik som har gjort många gånger innan. Sett av ett par fyra åkare. Vi har bland annat Bonne Sink och Karin Sassen. Sen Alex Westberg. Och nu är det åka av här. Tredje platsen, spännande kanter. Hampus Dahlengren Roth, jämn jättefin kurva. Axel Borgström, stark som var den och trycker på med winning. Och din kurva, Valentin. Hampus Westberg jagar av platsen. Ska vi se om han kommer igång? Nej, Valentin, du kommer undan. Bra kört, killar. Vi har på grinden, pojkar 10 år. De ska backa, hur går det?